Hej, då var det Per här från Aktionskollen. Aktionskollen det är ju kanalen där jag letar upp intressanta auktionsobjekt på nätaktioner, Jag plockar ut några som jag gillar och så gissar jag slutpris. Veckan efter, då tittar vi hur gick min gissning? Var jag i närheten eller hur gick det? Den här veckan så har det hänt riktigt roliga grejer med de objekten vi tittade på förra veckan. Och det är faktiskt tre stycken av de objekten där man har gjort riktiga kanonaffärer Riktigt, riktigt roligt Och sen var det en, ett objekt Där jag blev riktigt förvånad att det blev dyrare än vad jag gissade på Och det ska vi gå igenom alldeles strax Som ni vet så är det också så att jag har med veckans vrak Det kommer ju sist i filmen och det är ju någonting då som är lite trasigt Som man kanske kan köpa till en bra peng och ja, lite mixer med det där så att det är så det funkar här på Aktionskollen. och vi ska nu då börja och gå igenom de här objekten från förra veckan. Och är det nu så att ni uppskattar och gillar de här filmerna som jag gör här på Aktionskollen. då får ni ju jättegärna prenumerera på den här kanalen. Det kostar ju ingenting men jag blir jätteglad när jag ser att de här antalet prenumeranter tickar uppåt. Så vi hoppar då till Första objektet från förra veckan. Det var ju den här fina traktorn. Kommer ni ihåg den? Det här var ju en same Saturno och den var ju. Ja, den såg ut att vara som ny. Jag tror hytten var ommålad förvisso, men den har bara gått 2500 timmar. Den var från 1979 och hade ju nya däck som ni ser där och var nyservad. Jättefin traktor faktiskt, så jag tänkte ju att den här blir Säkert ganska dyr med så låga timmar och fyrhjulsdrift och allting Och det var så roligt med för att här är det ju några utav er som tittar på kanalen som varit inne och gissat Och tävlar lite med mig här vem som gissar bäst Och jag gissar ju på 100 000 På den här traktorn Och sen har vi Elias Han har gissat på 80 000 Och sen har vi Paul Han har gissat på 82 000 Vem var närmast? Det ska vi titta på nu här kommer det. Titta här. Den här traktorn är såld. Uppnått reservationspris på bara 50 000. Här har vi alltså ett av de här objekten där man har gjort en riktig kanonaffär tycker jag. Vilken fin traktor för bara 50 000. Och utav oss tre då som har gissat här. Eh, per, Elias och Paul. Då är det faktiskt Elias som har gissat bäst. För han gissade ju på 80 000 och det är ju närmast 50 000. Är det nu så att du också vill gå in och gissa på de här nya objekten sen som vi tittar på alldeles strax så skriver du det i kommentarerna och då får man ju skriva vilket objekt, typ samer i det här fallet och så gissar man det på en peng. Får vi se om ni gissar bättre eller sämre än mig. Så vi får gratulera Elias i det här fallet. då. Bra gissning. Vi tittar på nästa objekt från förra veckan. Det var ju den här kanonfina Scania lastbilen, en LS141. Och även den var från 1979 Den hade Sörling flak Den lastade 12 ton Och eh, nya batterier och sån här Robsondrift Riktigt schysst lastbil Och här Alltså lastbilar har varit lite dåliga priser på men jag drog till med 200 000 Och jag hoppades ju liksom att Den skulle nå det Hur gick det nu då? Vi kollar här Titta Den här är ju faktiskt såld för 217 000 Ganska bra gissning av mig tycker jag Och så roligt att reservationspriset är uppnått och det är bytt ägare på den här Blåvita Scania med V8 Kul tycker jag Vi hoppar vidare Nästa objekt det var ju den här Det var ju alltså en grävmaskin en EV200 från 95 Och den där hade bara gått 15 000 timmar men det som var lite speciellt också det var ju att det var helt nyrenoverad motor Och den renoveringen hade kostat någonstans runt 150 000 plus moms Otroligt dyrt att renovera motor det var med kvitton på bland bilderna Så att den här var ju en jättefin julgrävare med B20 fäster Och eh, Falcon rototilt, rototilt och hammarhydraulik Det var tre skopor plus gafflar Helt perfekt så jag gissade på 275 000 för det tycker jag en sån här fin grävare ska kosta. Hur gick det då? Ser vi här? Kolla! Den här är såld för 179 000 och reservationspriset är uppnått. Det är ju också en kanonaffär. Alltså, det är ju helt otroligt billigt. Det är ju typ, vad blir det, 40 000 mer än vad motorrenoveringen kostade. Och med alla de skoporna och allting Alltså det där är en riktigt, riktigt bra affär tycker jag Så det är bara att gratulera Vi hoppar till nästa Då var det ju dags för en Volvo traktor här, en BM 2650 En riktigt svensk klassiker På den svenska landsbygden Den här var från 85, så det är väl en av de sista tillverkade Och kolla vad fin den är Riktigt, riktigt fin och det där härliga viktpaketet fram och den hade bara gått 7200 timmar, inte mycket nyservad. Sen hade den här stått ute ganska länge och bland annat drivit ett sågverk stod det så att bra traktor. Jag tänker den här. Den kommer kosta 185 000 gissar jag på, men jag trodde nog att den skulle kunna gå över 200 000 i och med att det är en så populär modell. Så här gick det. Kolla, 103 000. Reservationspriset är uppnått. Det här måste vara rekord på bra affärer på auktionskollen i alla fall. Jag tycker faktiskt att det är kul att man kan göra lite bra affärer. Här får man ju en kanontraktor till ett förhållandevis lågt pris tycker jag. Vi gratulerar den köparen. Men det är faktiskt inte det sista bra affären. Från förra veckan Det kommer en riktig kanonaffär till här alldeles strax Vi hoppar vidare Titta här Kommer ni ihåg det här? Det här var ju lite en liten specialare som jag aldrig hade sett innan Och vill man lite, se lite mer om den här specialmaskinen då kan man ju kolla på förra veckans film som heter Vecka 25 För där tittar jag ju lite på historiken kring den här, kolla här ser ni det här är alltså en vanlig skotare, fast det hänger ett skördaraggregat här och det här är alltså inget hemmabygge utan det är fabriksbygge. Husqvarna var det som importerade de här aggregaten. Men kolla mer på filmen från vecka 25 så får ni en liten historieblick på den där typen av maskin. Ja, den här var ju väldigt speciell. Den hade ju också en nyrenoverad D50 motor som gick jättefint. Det var ju lite defekt det här skördaraggregatet ska man ju också veta. Och det här är ju liksom en skogsklassiker då som är nästan lite samlarvärde på fast den ändå är väldigt praktisk. Och jag önskade ju lite där att den skulle gå över 100 000 och jag själv gissade ju då på 115 000. Hur gick detta? Jag var lite nervös för budgivningen jag var jättelåg länge, men plötsligt så hände det här. Ni ser. Den här är alltså såld för 135 000 och reservationspriset är uppnått. Så det var det här objektet som jag blev lite förvånad över att det ändå blev så pass mycket pengar. Jag tycker ju att den är absolut värd det här för att det är alltså nyrenoverad motor och så praktiskt liksom har både skördare och skotare i en maskin. Man kan ju säga att den här är ju ganska mycket före sin tid. Bra, det var riktigt roligt. Vi hoppar till nästa objekt. Det var ju den här praktiska lilla k-vagnen en 3000 T3 med kranman kran här Och det var ju grip med där borta och en sån här gripskopa Och den här vagnen var ju alltså en sån här trevägstipp på mig så man kunde tippa den både bakåt och åt sidorna Och stödben var det också för att kunna hantera kranen bra där Ja, Riktigt riktigt praktisk vagn Den där skulle jag också gärna vilja ha Jag tänkte den där kostar 125 000 Så här gick det hos Maskinera Nej, det här blev det inget uppnått reservationspris. Sista budet eller högsta budet blev 58 000. Så det här är väl, jag tror det var det enda objektet som blev osålt faktiskt den här eh, veckan. Så att den här kanske dyker upp igen. Vi hoppar vidare. Och här var väl en av favoriterna får jag väl ändå säga från förra veckan. Denna fina BM Timmerkalle. Den blev jag lite kär i. Den hade ju en BM350 boxermotor den här och var uppgraderad alltså med en bättre kran. En fiskarskran skulle det där vara. Så att en rejäl kran med en otroligt fin grip i också. Hade blivit uppdaterad med en extra hydraulpump här också. Ser ut som man har fått förlänga det här. Man kör emot med lite grann för att få rum med den. Så att den var ju en ganska modern den här timmerkallen då fast den är från 66. Så att lite småfel hade den jag också sådär va Men en otroligt praktisk maskin Så att eh, jag tänkte sådana här skotare De har varit dyra sista tiden De har kostat både 2, 3 och nästan 400 000 Så jag tänkte 150 000 Det kostar den här alla gånger Så fel jag hade Jag fick nästan en liten chock Den här är alltså såld för endast 44 000 kronor Alltså det är en otroligt bra affär tycker jag. Jag menar, titta bara på de här bakhjulen här. De är ju som nya. De kostar väl 15 000 kronor styck och bara köpa sådana däck. Ja, en eh, riktigt, riktigt bra affär och det är ju nästan som man skulle vilja varit med i den här budgivningen. Ja, vi får gratulera. Den köparen till en fin maskin till bra pris i alla fall. Vi hoppar vidare. Och då var det ju den här Det här var ju förra veckans vrak Och det var ju en Zettelmeyer 602B Och den var från 96 En jättefin maskin som gick jättefint i motorn Så varför var det här veckans vrak då? Ja men det var ju så att den drev ju inte när den var kall Den var tvungen att stå och bli varm och sen drev den Svårt att veta vad det där var för fel Om man inte är duktig Så det här var ett reparationsobjekt Men kanske ett light objekt i sådana fall Praktisk maskin. Jag tänker att den där, den kommer säkert någon vågar bjuda upp till 75 000. Nu ska vi se. Hur gick det? Så blev det inte. Den här blev vinnande bud 55 500 och den är också såld. Reservationspris uppnått. Också en kanonaffär tycker jag. Och här ingick ju även de här gafflarna som vi ser till maskinen. Så det här var en, en riktigt rolig vecka Många bra priser, både höga och låga eh, Som var i min smak Så att eh, det verkar vara kanske lite köpläge just nu Vi får väl se hur det går den här veckan För nu är det ju faktiskt dags att ge sig i kast med eh, Den här veckans objekt som jag har valt ut Och eh, Jag gör ju som vanligt att jag lägger länken i beskrivningen Alla de här aktionerna som vi kommer titta på nu då går man bara ner i beskrivningen och så finns länken där så bara trycker man där så kommer man till just den aktionen som man vill titta närmare på. Så vi kör igång första objektet den här veckan. Det blir den här. Titta här, här är det också en röd svensk klassiker som vi hade förra veckan. Men av betydligt äldre sort. Det här är som det står här nere en Bolinda Munktell Bison 470. Ja en en stor dragare för sin tid Vi kikar på bilderna här Det är ju lite intressant här att se om den är renoverad eller om det är ett eh, Bruksskick på den där men den ser ju ut att vara lite uppmålad För ett tag sedan i alla fall Här var det lite sämre bilder mot solen För den ser ju otroligt fin ut Däcken är väl lite slitna bak Men framdäcken ser ju inte sprickiga ut eller så heller utan de ser väldigt fina ut Baktecken också. De är okej okay, även om det var slitet mönster. Den ser ju ut att vara i ganska så originalskick tycker jag. Det däcket var lite sprucket. Det hade nog lite mer år på nacken. Här har vi motorn. Klassiker. Här ser vi. Ja. Jag tycker det här är ett riktigt charmigt skick på den här traktorn Inte sådär så det ser supernytt ut Men ändå liksom fräckt och väldigt välvårdat Det är sparsam instrumentering i den här Det är bara det man absolut behöver Och Så kan man ju kika lite på pedaler och sådär hur mycket man tror att det är slitet Och de här ser inte jätteslitna ut om de inte är bytta Kopplingen är ju ofta lite mer sliten som vi ser där. Olja och temp, det får räcka. Så det här ser väl bra ut. Vi ska se vad de skriver om den här gamla hederliga traktorn. Den är från 62. Den är på 74 hästkrafter. Det är okänt antal drifttimmar. Mm. Medföljer reservhjul, jordbruksdrag, instruktionsbok och motorvärmakabel. Bra. Den används, inga konstigheter ska det vara. Nej, det var inga större defekter utan det har man nog en funktionell och bra traktor och vi ska ta och kika på filmen då här. Vi gör sådär och så. så ut att gå hur bra som helst Det är liksom tjutet i motorn eh, är väl Indikerar väl kanske att den är ganska frisk Tror jag Utan att veta med säkerhet Så budet ligger på 25 000 och nu är det dags för mig att gissa ett slutpris på den här gamla klassikern Det är ju Alltså jag tror att många traktorsamlare vill ha en Bison 470 i sin samling och då är nog det här skicket något som tilltalar väldigt många Den är ju också registrerad hos Transportstyrelsen vilket kan vara ett problem med äldre traktorer som har stått oanvända kanske ett tag att de trillar över registret och den här är ju fortfarande kvar där Så att, ja, jag tror att det här kan locka en hel del Frågan är ju vad man betalar för en bison jag tror vi haft med någon tidigare som hade någon dumpervagn. och för med att den inte blev så dyr. Men här är det ju vanlig jordbrukstraktor och jag tänker ju att vi närmar oss 50 000 Jag tror inte en sån här betalas över 100 Men 50 Det borde den ju kosta Frågan är om den kostar lite till Vad stod det här nere? Det var inte så mycket Men lite till kanske den kostar Jag kanske ska öka 5000 till 55000 Det känns ju som rimligt för den här fina bison 470 Så det får nog bli min gissning 55000 Sen följer vi upp det här då nästa vecka i nästa veckas film Så får vi se vad det landade på Om 55 000 var rätt eller fel Har du en egen gissning skriv bison 470 och ett gissat pris i kommentarerna Så får vi se Vem som är närmast Det är bara att våga gissa Jag har ju också med lite extra material ibland när jag gör mina filmer för vissa objekt och det har jag även på BM bison här nu. Jag kollar ju runt lite på Youtube och andra kanaler och ser om jag hittar något som jag tycker är kul och så visar jag dig en liten snutt. Sen lägger jag länken i beskrivningen så får ni titta på hela filmen. Så här hittade jag ju liksom kolla in den där rökpelan Det här är alltså en kanal som heter Bondens och skogens dagar på Backamo. Så vill man se mer ifrån den kanalen så lägger jag länken till filmen i beskrivningen. Men det här är alltså en, kan det vara någon typ av bygdeförening eller något då som har lite egen traktorpulling pulling här med enkla medel. Det tycker jag ser himla skärmigt och härligt ut. Kanske något för sommarens äventyr att besöka. Oavsett det så kollar vi och lyssnar på en B&B som på tractor pulling har honom känner jag väl. Ja, kom igen Kenneth, nu kör vi! Ja, Nu får vi nog pausa Den där var så stark så han stannar ju aldrig Det där gick nog hela vägen Kul film tycker jag Gå gärna in och kika på hela filmen där på Bondens och skogens dagar på Backamo Kul! Vi hoppar till nästa objekt som jag har hittat Och då hamnar vi på den här En fin hjullastare Volvo BM L50B Med det här lite modernare lastaggregatet med... Ja, vi ska kika på bilden här så ska vi kolla. ser ju lite slitet ut här på bakskärmen också Vi får kolla in läget här Det här är ju faktiskt en väldigt populär modell som Den är ju lite mindre och passar väldigt många får man väl säga då Här ser det ut att vara lite rostangripet På skärmarna i alla fall L50B, den ser ju faktiskt inte uppputsad ut i alla fall eller ommålad utan det kanske är ett originalskick vi ser Eller är det inte det? Man kan ju ana lite färgnyanser mellan fälgar och ja, Men däcken ser väl bra ut Det ser ut att vara några twin däck eller någonting mm. Lite klabb här men det är väl inget konstigare än vad det brukar se ut det Ser ut att vara ett ärligt skick i alla fall och lastaggregatet har också fått lite färgflager och bortfall Men det är ju inte så konstigt Vi ser skopan ser ut att vara lite dåligt skick här Skäret i alla fall Det skulle nog behöva en liten uppdatering mm. Vi ska se. Här ser det ju nästan ut kanske då som att man har målat lite Och fixa till det Mm. Och lite så. Vi ska se om vi kan få se något inne hur det ser ut inne i hytten på den här. Vi får försöka se om vi kan snurra åt andra hållet. Det är ju så otroligt mycket bilder på de här. Här ser det trevligt ut. Oj, 4558 timmar. Det är faktiskt otroligt lite om det stämmer. Här ser vi klassikern med Volvo hjullastarna. Man får ofta byta tändningslås. Eh, brukar vara de här med grön nyckel istället. Då har man köpt nytt lås på Olssons i Ellös eller någon annanstans. Mm, men det ser, väl, alltså det ser väl ut som att hytten kan stämma med de där 4 500 timmarna eller vad det var. Vi får väl läsa om den här hjullastaren och se vad det står. Drifttimme är alltså 4558 Den går i 30 km timmen och är för 94 då Så däcken är 600 däck där som vi ser Det är ju bra Så vad står det mer? Tredje och fjärde funktion, motorvärmare, blixtljus Stora B med hydraulisk låsning och den där skopan ingår också den har lite anmärkningar, rost inom skärm gör lampor i kontrollerar någon kan vara trasig. Här ser vi också att Hydrostat bytt 2022, alltså växellådan. Det var intressant och bara gått 500 timmar efter det. Det håller väl uppe priset lite. Vi ska kika på filmen här på den här maskinen och höra hur motorn går. Där försvann den bakom knuten Men det där såg väl också bra ut Det var väl inga konstigheter där Det där tycker jag ser ut som en väldigt väldigt trevlig julastare i det mindre formatet Men ändå väldigt stark och praktisk Och mycket reservdelar finns det ju till de här Volvo BM-maskinerna 78 000 är budet nu Och det här var alltså en 4, så att den är ju ändå lite nyare Ja, lite nyare Den är ju snart 30 år Eller den är 30 år Precis Så att det är klart det är väl fel att kalla den för nyare Men jag tror att det är många som vill ha en sån hjullastare i den storleken Och då brukar ju priset bli lite högre Och sen då att Om den bara har gått 4 500 timmar den, den skulle ju kunna gå till 45 000 också. Eh, I och med att de är ju, går ju ofta väldigt många timmar de här. Så det borde ju hålla uppe priset. Då är ju bara frågan hur mycket? Den här kommer ju kosta mer än 200 000. Den är lite rostig. Den har nog fått lite bättringsmålning här i alla fall. Eh, men frågan är ju 300 000 Borde den ju också kosta Frågan är hur mycket jag vågar gissa På över 300 000 Jag skulle väl ändå tro att den kryper över en bit Frågan är om den Om jag skulle gissa på Ska jag gissa på... Ja, det är, ju, alltså, det är frågan på de där timmarna, stämmer de? Men det gör de väl? Uh, den ser ju lite mer sliten ut än vad timmarna indikerar med rosten och så här Men uh, vad vet jag? Vi får ju lita på dem, de står ju där i alla fall Och uh, då tänker jag väl att 325 000 vore väl inte orimligt för en sån här med bytt växellåda också Den skulle ju kunna bli betydligt dyrare också Men jag får väl ändå säga 325 000 Så får vi se nästa vecka hur det blir Det kommer visa sig Vi hoppar till nästa objekt Ska vi åka ner, titta här! Här har vi en riktig gammal klassiker Och det här är ju då Rottneblondin 750 Snoken och då har man ju alltså byggt en så kallad tvågrepsskördare På en, en skotare Men det är ju inget hemmabygge utan Rottne byggde ju sådana här De var ju otroligt bra och praktiska och är ju fortfarande Vi ska kika på bilderna här Det här är ju maskiner som jag gillar Det är ju Ford motor i Rottnes maskiner Och det sitter väl en, jag skulle gissa då att det sitter en Ford Fyrcylindrig motor, kanske med turbo i en sån här maskin Det är ju sån här Robinson-drift här då så att den blir ju sexhjulsdriven när man använder den Och eh, ibland på de här så är det ju också en fällgrip. Det är det ju inte här utan här får man ju då alltså gå ut och fälla trädet med motorsåg Dra in det och lägga upp det i det här aggregatet som kvistar och kapar sen Och de här är ju otroligt effektiva. Man kan ta Riktigt stora granar och tallar i den här. Här har vi hydraulpumpen. Hydraultanken är väl på taket här. De får ju lite speciellt utseende de här maskinerna. Och här har vi väl ford då. Med Volvo-generator. Det gör väl inte saken sämre. Ja den är ju lite sliten, trasig ruta och det är klart de här har ju gått i skogen i många år 600 däck Det är ju bra, lite läckage verkar det ju vara Såklart lite verktygslåda här med lite reservdelar och grejer man kan ha med sig Den har säkert fått lite svets genom månens lopp Här är ju kedjor och grejer så det kanske ingår något Sånt här eh, fällgrip med Vi får se här det är ju så otroligt mycket bilder och här ser vi Robson-driften De däcken ser ju faktiskt riktigt bra ut De sliter ju på däcken lite de här rullarna då när de driver så att det är ju bra om de är fräscha Kedjor också för att få lite bättre grepp där i trädet när man driver igenom det Det här är säkert givaren då som Ja det vet jag inte riktigt faktiskt vad det är men det känner väl kanske när man ska Ja den känner väl när den ska börja med längdmätningen kanske ja, ja men det ser väl schysst ut det här Vi ska prova och se om vi kan se något inifrån hytten här med Om vi får någonting här, här var det Lite alla möjliga reservdelar med lite svär och grejer Lite extra däck ser vi här Det är väl jättebra Det är lätt att köra punkar i skogen, mer kedjor här till både säkerhetsskördare och till själva maskinen och här är det nog en sån här fällgrip också Det är den som ligger där Här är svärdet Så det får man med också Vi ska läsa vad det står här då om Rottner här Den är från 1980 Och timmätaren på 5877 Det kan jag vara rätt säker på också att det inte stämmer Utan den har gått mer Den är vagnen som är här bakom den ingår inte alltså Eh, AC urkopplad, det måste ett lyx om det var AC på den på den tiden Det är ju faktiskt otroligt bra om det har varit det, det skulle man ju vilja ha igång då eh, För det blir väldigt varmt i hytten om man sitter där på sommaren eh, Piggkedja och längdmätning och grip då och skicket här och remmen då till asin är borta. Dörrhandtag saknar, saknar huv, ventilpaket, kolv till utskjut är lite böjd. Det är ju inte så bra. Men motorn är renoverad för cirka 10 år sedan. Och det är dags för service. Jaja. Vi ska kika på filmen på den här trevliga Rottne med och kapade av stocken om den hade varit där. Ja men det var ju trevligt. Den där vagnen ingår ju inte då med björkbitarna på. Men resten ingår ju. Ja det där är jättetrevliga maskiner och jag tror att den där har många år kvar i skogen. Och frågan är ju vad den kostar. Det är ju lite sådär svårare att gissa men jag tror att många kan vilja ha en egen skördare nu. Självverksam. För det är otroligt dyrt att anlita en skördare idag. Eh, en ny skördare kostar ju 7-8 miljoner att köpa och då är det klart att de som köper dem vill ju ha in pengarna och tjäna lite på affären och då blir det dyrt att ha dem i skogen. Så har man en sån där gammal maskin igång så har man pengar att tjäna tror jag. Så vad är man då beredd att betala? 45 500 nu. Eh, 100 000. Alltså om vi tänker tillbaka lite på den där Volvo 868 som hade det där gremoaggregatet Den kostade väl 135 Och jag tänker nog att den här är populärare Så då hamnar vi kanske runt 150 Det kanske är där någonstans För det är ju ändå lite chanstagande med gamla maskiner och det kan vara lite svårt kanske att få tag i någonting, en reservdelar och lite sådär även om jag vet att de Rottne är otroligt Rädda om sina kunder även de som har de här äldre maskinerna Och det tycker jag är väldigt roligt Så de gör allt vad de kan för att hjälpa till Men 150 000 Är det min gissning? Det är frågan Den skulle ju kunna hoppa upp närmare 200 också faktiskt jag kanske ska öka lite då Den var ju faktiskt i funktionellt skick Om inte jag förstod det här fel Och motorn ja, Men Jag säger väl 165 000 Det tycker jag den ska vara, vara värd eller kosta Vi får se, har du en egen gissning Då skriver du Rottnesnok i, i, nere i kommentarerna och så en gissad peng Får vi se vad det här landar på vi följer upp det nästa vecka Vi hoppar till nästa objekt och titta här Det var ett tag sedan vi hade med en traktorgrävare tror jag Det här är ju då en Huddig 760 står det väl där på lastaggregatet och det stod det där också precis Det här ser ut att vara en liten äldre Huddig. Men det här är ju riktigt trevliga maskiner och det här är väl då den mindre modellen. Nu kan jag inte de här jätteväl. Kolla avgasröret, det ser ut att vara lite extra. Men stor och rymlig hytt och rejäla hjul, bra framkomlighet, midjestyrt, väldigt bra med den här kraftiga lastan och sen traktorgrävan här då. Mm, den där ser ut också vara väldigt välskött. Ingen rotortilt på det men det kanske inte, inte alltid är så bra på en mindre maskin för det blir ju lite tungt och klumpigt med. Vi vidare här. Den ser väldigt välhållen ut måste jag säga. Den ser jättebra ut. Lite skav och så men den är ju som sagt var äldre. Mm. Det ser jättefint ut. Vi ska se om vi får se lite in i hytten här nu med. Det är ju faktiskt 142 bilder på den här så jag tror liksom inte riktigt vi kan titta på alla. Men vi kan ju försöka backa lite får vi se vad de bjuder på då. Här är det kanske lite reservdelar då de vill visa. Det var slangar och här är det skopor. Lite äldre utseende på de skoporna. Men det var många och det är pallgafflar också Mycket bra Och Gallerskopa, titta! Det där är ju bra grejer Det har man ju otrolig nytta av En sån där kostar ju Ja den kostar väl 15 000 om man ska köpa bara skopan Kanske mer Så det här verkar bra, det är lite sliten hytt men som sagt vad den är ju lite äldre. 15 000 timmar, 15 090. Ja men det här ser bra ut. Nu ska vi se vad det står med om alla de här skoporna. Vad är det intressant. Ja vi ser här den är från 87. det är ju Då är den ganska gammal. Men har bara gått 15 000 timmar. Ja, det är kanske är möjligt. Eh, vad står det mer här då? Eh, stora BM fram, jättebra. Vad var det för redskap? S45 där bak, det är också jättebra! Det är helt perfekt, det är ju jättevanliga fästen Så det är ju lätt att skaffa skopor Fast jag vet inte riktigt om man behöver det om man tittar här Herregud vad skopor det var! Grävskopa, planerskopa, tandskopa, smalskopa, Galleskopa, palgaffla frontskopa Och så är det nya reservdelar, lyktor, hydraulslangar, innerslangar och filter Ja, ah, det, är... det här gillar ju jag! Köper man den här så har man ju allt man behöver i stort sett. Sen behöver man ju inte springa och köpa en massa andra delar för det kostar bara mer pengar. Se till att få med mycket redskap när ni köper maskiner. Då gör man bra affär. Det är lite rost, förarsätet har en reva. Men jag tycker det är inga stora saker. Tändningslåset är trasigt. Nej, däcken är bytta för tio år sedan och har inte gått mycket. De såg också fina ut, i såg på bilderna. Och alla oljebytta 2030. Okej, okay, då kanske det är dags igen, det får man väl ändå säga. Vi ska väl ha en film här. Mm. Det där såg ju jättefint ut Det kallas ju grävelegant det där att man kan vika Bommen fram och tillbaka för att öka framkomligheten Så det är fina grejer Den där ser ut att vara Jättebra skick faktiskt Så inte glappt ut eller någonting där vi Man brukar liksom höra hur det skallrar lite i skoporna sådär när man Viftar med dem i luften annars men det var inget, inget sånt där vad jag kunde höra Den kostar nu 36 500 och var ska det här ta vägen? Det här är ju en perfekt gårdsmaskin om man vill använda lite då och då Och kanske inte köra varje vaken timme Men ändå ha nytta av en sån där Bra däck också Och ja... Vad? Och alla dessa skopor? Då. Jag menar vad kostar det att bara köpa de här? Det kostar ju... 50-75 000 och köpa begagnade skopor bara till den här och sen en sån här populär maskin som Huddig faktiskt är Så den kommer ju att kosta Jag tänker ju Alltså 200 000 Det lär den ju kosta Förvisso vi hade ju den här EV 200 från 95 Den gick ju till 179 förra veckan Och den hade gått ungefär lika mycket fast var ju nog lite nyare till och med Eller var det kanske? Jo oh, den var nog lite nyare Jo det var den, för det här var ju en 87 precis Men den här är ju väldigt praktisk och bra så vad ska den kosta? Men jag... Och så var det ju ingen rotor till Det är ju en del som vill ha det. Även om jag tror att det blir klumpigt på den där maskinen. Ja, det är lockande att gissa på 200 000 på den där. Fina däck också. Och välskött. Den kan bli lite dyrare. Ska jag... Fast det är en 87. Hmm. Men jag kanske ska Jag ska kanske gissa på 200 000 i alla fall För det tänker jag att det måste den väl ändå kosta I alla fall väldigt nära Annars gör man ett riktigt kap Jag gissar på 200 000 och så får vi se hur det går Tror du något annat Som jag har sagt flera gånger här nu Skriv en gissning i kommentarsfältet Så får vi se vem som är närmast Vi hoppar till nästa objekt och då hittar vi den här Vi har ju haft lite sådär baklastar tema här nu i många filmer eh, Och här har vi en till Och det är ju en Volvo BM LM då 641 Och vi ska kika lite på bilderna här och se vad vi har för skick Den ser ju lite sliten ut den här, det får vi ju ändå säga Den är ju inte uppmålad Utan det är nog ett ärligt bruksskick det här Däcken är slitna De Bakdäcken är ju lite bättre Men det är ju ett härligt burkskick på den där ja, Vi ser här på däcken där Bakdäcken är bra, framdäcken är ordentligt slitna Och jag tror det är Nu ska jag inte säga, jag vet inte men jag tror det talas om att det kan vara lite svårt med däck till baklastare Här ser vi Hydrauliskt redskapslås verkar det vara också Bra, och smort har man gjort. Vi ska se vad det är, om det är... Jag tror de här fanns med både lilla BM och stora BM. Och lite slitet, det verkar inte vara några större läckage i alla fall. Lite kladd här och där som vi ser. Här är det lite större kladd. Ut från växellådan där ser det ut att det får man kolla på, det är ju ingen ny maskin som sagt va. Den ser ju ändå ut att vara ett härligt skick. Vi bläddrar på här lite ska vi se om vi får något De där baktecken var fina, batteriet ser fräscht ut Motorn såg ju inte jättekladdig ut Stolen ser sliten men här ser vi det är ju inte jätteslitet här där man väljer färdriktning och hastighet och spakarna har man ju på högersidan i den där modellen Så det är bra Det ser ut att vara 14 000 timmar där, lite drygt Det är bra liksom att det verkar fungera alla instrument här Och där har vi skylten med Ja, men Det där ser ju bra ut, vi ska läsa om den här Vi vet inte vad det är för år riktigt Men vad kan det vara? den Slutet på 70-talet, början på 80 talet maskin kanske 3D-funktion, breda hytten är det på den. För det fanns väl olika på de här. Men det var lilla BM och det var manuell låsning. Då var det 3D-funktionen vi såg där på bilden. Så var det då. Den används använts sparsamt används de senaste två åren. Ej mycket glapp. Det är bra. Däcken var slitna. Och den här saftblandaren var lite icke-fungerande. Sprickor i framritan och lite annat. Gött. Ja, vi ska lyssna på hur det där låter Det gör vi här det rök lite i den där men det verkar det gå fint Inga större problem där Den där är uppe i 10 000 kronor Vad kostar gamla baklastare? Det känns som de har nästan sjunkit lite de senaste åren De börjar ju bli gamla också Men den där med bred hytt är säkert lite mer poppis Det skulle jag nog tro Samtidigt så hade den väl sina, alltså det är ju ett riktigt sånt bruksskick Så vi landar väl där någonstans runt 50 000, är det inte så? Mm. Jag tror det 50 000 Sen är det breda hytten då Det står ju ingenting om några renoveringar eller så men den såg ju fräsch ut inne i hytten med. Så det kanske ändå är så att den där. Den kanske blir lite dyrare. Vi hade ju ingen riktigt uppgift. Jo, 14 000 timmar har det ju. Och det är ju inte så farligt heller. Så då får vi nog hålla upp den där lite. Sen var det lilla BM. Hade det varit stora BM fester så hade det kanske gett lite till. Det finns ju mer redskap till dem. Så att jag får väl säga då. Ska vi säga 70 000? Det kan vara lite till. Men jag tror jag ska gissa på 70 000 och moms tillkommer ju. Ibland kan de här vara privatägda. Det får man ju tänka på också. Men jag gissar på 70 000 på den där baklastan. Så får vi se hur det blir. Jag vet inte nu om det var någon som var uppmärksam på när vi tittade på filmen här. För det var ju så att det hände nämligen en kul grej för några, ja det är några veckor. Det kunde ha varit vecka 13 eller någonting när jag gjorde auktionskollen. Så jag gör ju sådana här shorts som jag lägger ut på söndagar. Bara en liten snabb titt. Mindre än en minut, kolla av priset innan aktionen går ut och sådär. På varje objekt. En kort film. Och helt plötsligt så var det ju en av de här filmerna som bara rusade iväg. Och fick jättemycket views. Och jag fattade inte varför. Till slut var det någon som skrev i en kommentar att, att det var ju en, ja ska vi säga, en liten YouTube-kändis som satt i maskinen. Och det var ju John från Motornörd. Och jag tror ju, jag känner igen Jon, att det är han som sitter i den här maskinen också och kör. Och jag tycker när man såg filmen med alla maskinerna som var runt omkring här så kan man nog misstänka att så är fallet. För det var fullt med maskiner när man såg här, här är något lack på gång. Så att det tyckte jag ju var lite roligt att jag utav ja, slumpen råkade få med John. Och att jag hittar honom här nu igen tyckte jag också var lite roligt. Och jag vill ju tipsa om Motornörds häftiga YouTube-kanal här. För John är ju en härlig kille som har varit med. Det började för fyra år sedan här på Motornörd. Och sen har han liksom besökt Jon och gjort olika reportage här om Johns alla fordon. Dumprar, hjullastare, bilar. Ja, helt fantastiskt. Och han är ju otroligt skärmig Och här ser vi ju nu då. Men du gillar att skruva eller? Ja, det är det roligaste. Nej, det, var. Och det är roligare när det går sönder än att göra. Det beror på vad som går sönder det får ju gå sönder. Så det inte blir allt för dyrt att laga. Men det är roligt när det går sönder. Ja, det där är ju John då. Och eh, jag ska lägga länken till de här filmerna då då i beskrivningen också. Så ni kan gå in och titta. Och den senaste filmen är ju bara då tre månader sedan. Och nu är ju då John lite äldre också. Som det vi ser här. Ja, där har vi han nu då. Så att eh, kika gärna på det och eh, är det så att man köper den där då får man väl åka hem till John och hämta den också. Så det är väl lite roligt att se hur han har det och vad han styr med på i sin verkstad. Så det var väl också lite bonus tycker jag att eh, hitta det där. Vi får se hur det går för Johns baklastare här om mitt gissade pris stämmer. Vi hoppar vidare. Och nu har vi den här. Det var ju två blå maskiner med den här veckan på framsidan och det här var ju den ena En Vimex skotare, en 606 Vi ska kika på bilderna här Det här är ju otroligt poppismaskin maskin, jag menar kolla här så smal den är Den går ju mellan träna hur lätt som helst och tar sig fram där de här stora maskinerna får problem Och den här ser väldigt fin ut, ni ser det är fräscha det är ju samma typ som det var på den där Rottnesnoken med de här rullarna här Så att det är ett bra koncept i skogen Den här är från 97 ser vi där och serienummer 88 Och den är ju liksom här lite spartansk i hytten de här men Varför krångla till det? Det kan ju bara ställa till det när man ska laga Så det är väldigt enkelt och det brukar vara Kubotamotor i de här Och här ser vi den här knappt, den är ju knappt inkörd 761 timmar Otroligt lite Ja Här är det faktiskt då en kanonmaskin Och det syns ju på den, den är i väldigt fint skick Och de här piggkedjorna är också otroligt bra Ja den syns på den nu, den är väldigt väldigt fint skick Inte mycket körd med då och här Kubota-motorn, den ser ju också otroligt fräsch ut Oj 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 Ja, det här är ju många skogsägares dröm alltså Och här ser vi dieseltanken Alltså det där kör man väl på i två dagar utan att behöva tanka för den där dricker inte mycket diesel Och det är också något att tänka på nu när bränslepriserna är höga Och här var ett sånt här motorsågsfäste när man sticker i svärdet och har med sig sågen också. Otroligt praktiskt. Slipper man ha den i hytten. Bland fötterna. Mm. Ja, det där. Det kommer att kosta lite. Vi ska se vad det står här. En 97a. 761 timmar. Kubota. Skogsdäck. Ja, räckvidden är 3,6 meter. Man får köra nära träden med det där. Och ja. Det är Dollyvagn med så att man kan transportera den då med, med bil tänker jag kanske Vi Ska se här om vi kan Kan vi se, här var band med också Till bakdäcken Just det, här är en sån, nej man kör ju upp, vad man kör ju upp framhjulen På Dollykärran här och sen har man ju inte rullarna i på vagnen och kör Den ser lite hemmagjord ut men det gör väl ingenting Det är ju jättebra Om man behöver flytta sig på väg för den går nog rätt sakta på väg den där rackan. Ja, lite anmärkningar men det kan väl inte vara allvarligt. Ja, lite mjölkiga. Ja, de kan man ju få byta då så man får lite bättre sikt kanske. Vi ska kolla på filmen på den här. Här har vi den. Nu ska vi åka lite Vimek. Så där, då har man satt Gripen där den ska vara och det där såg ju jättebra ut. Vilken maskin! Så otroligt fin! Den kostar redan nu 147 000 och den kommer att kosta ganska mycket mer om man ska bli ägare till den där. Hur mycket ska jag gissa på? Den är ju då lite äldre, 97 Fast jag gillar ju den här modellen, jag gillar det där spartanska liksom enkla som man kan laga och fixa själv på enkla medel Så det... Ja, jag... Vad ska jag gissa på? 300 000 Det kommer den kosta Frågan är hur mycket mer jag har lite svårt att glömma den här gamla skotan RK66 Norre som kostade 380 någonting. Den här är ju 35 år nyare än vad den var om jag nu kommer jag ihåg riktigt hur gammal den var men. Och mycket smidigare. Så att jag och så har den gått så lite med. Hmm. Alltså jag tror ju att vi närmar oss 400 000 på den här För ska man köpa den här nu så Då är det ju ändå dubbla priset om man ska ha något motsvarande idag Så jag får nog ta i lite på den här Men jag vågar nog inte gissa på 400 riktigt Fast det förvånar mig inte om den kommer kosta det Men jag får väl säga Jag vill nog ändå säga 3 175 000 För det tycker jag den är värd och jag skulle nog nästan säga att den är värd 400 000 också Men det är inte säkert heller, det beror på lite Om det, den står upp i Umeå med eh, Där finns ju mycket skog och många skogsägare eh, Så att, ja Det är också lite det där hur geografin, hur det påverkar priset Men här tror jag inte att det har så stor betydelse så jag skulle väl säga 375 000 Ja det ska bli otroligt intressant att se vad den här kostar Här ska jag in och kika lite under veckan och försöka följa och se vad som händer Jag tror att det här kommer bli poppis Men jag gissar på 375 Och så hoppar vi vidare till nästa objekt Och det var ju väl den andra lilla blå vi hade Titta här Vad är detta? Det tänkte jag också när jag såg den här. Minilastare MultiOne Multi-One 1.1 Stage 5 Demo Det var långt. Kul ser det ut i alla fall. Vi ska kika på lite bilder. En trehjulig liten grej med ett lastaggregat fram. Vad kan man ha för nytta av en sån där? Är det bara leksaker eller? Här finns ju massa extra hydrauluttag. Det ser ju lite proffsigt ut, den ser ju ändå lite rejäl ut Redskapsfest och så har jag ju ingen aning om vad det kan vara Det är väl något special kanske Vi ska se om vi kan få fler bilder här på den här Här har vi förarmiljön ja, Smidig är den ju i alla fall Jag tror inte vi hade fler bilder här va? Nej. Vi får nöja oss med de bilderna men det finns ju en film också som vi ska titta på sen men vi läser först vad det står om den här som säljs på Juneporten var det här den här gången mm, Intressant maskin Då, Det är en ja Janmar motor och det sitter ju många små minigrävare och sånt här Det är ju en jättepoppis motor En cylinder, 12 hästkrafter eh, Avancerad och modern ramdesign Svenskt stål Det är <laughs> det Är Det lite roligt Tre vd Ja det är ju bara tre hjul Diffsbär finns Parallellföring, serotörn system, ut på en femöring då, mekanisk parkeringsbroms. Den är från 22, väger 400 kilo. Alltså den är ju riktigt häftig. Lyfthöjd 1,8 meter och som max står 250 kilo. Vi kollar på filmen på den här då. Här ska vi se. Ja det är ju den här breda och bra hjulen faktiskt. jag inte se att han körde någonting med den där lastan där Det var ju lite synd, det var jag lite nyfiken på Och det ingick ingen skopa va? Det är väl också frågan lite hur man ska få tag i en, en skopa eller lite verktyg till den där Det får väl köparen fundera på mm, Vilken praktisk liten grej! Frän alltså! Vad kommer den där att kosta? Budet ligger på 100 kronor och det här är ju svårgissat det, det verkar vara en kvalitetsmaskin, inget sånt där jättebilligt skräp Utan då är den, den har säkert kostat, ja det är ju en demomaskin då Stod det något om timmarna? Nej, inga timmar, men det är väl typ nästan nytt då Så den där kostar säkert 150 000 nu, kanske inte riktigt kanske 100 Ja, 110-120 kanske Och vad får man för den här nu då på Juneporten? Vad ska jag gissa på? Jag tänker lite på den där vi hade för några veckor sedan, Det var också en sån här lite konstig maskin det Var det vecka 24 eller 23? När vi hade någon sån här maskin, en liten minitraktor för julgransodling Och den kostade 90 000, och den hade bara gått 80 timmar Det här är ju lite åt det hållet också Fast den här är kanske flera nytta av så det kanske hamnar där någonstans Runt 90 000 Men det kanske... Lite lägre här kanske då Det är ju inga liksom redskap med vad jag kunde förstå Så jag får väl gissa på... Ska gissa på 80 000 för den där Ja Cool maskin Måste jag säga Och jag gissar på 80 000 och så ska vi titta på lite extra material för jag tog ju och kopierade in namnet här på den här och sökte på Youtube och hittade ju då såklart som man hittar ju allt på Youtube och där fanns det ju då en som hade en sån här och, och använde den praktiskt. Vi ska se vad den var. Där var den. Det här ser ut att vara i en laggård på ett jordbruk så vi ska kika lite hur man använder den här trehjuliga lilla grejen här. det där ser ju ut att vara ett rejält lass Imponerande Det är väl ändå ganska torrt hö eller halv med den där får man ju tänka 250 kilo var ju max Men inte dåligt och slirigt underlag var det här också, lite snö Ja häftigt och jag vill också säga då att den där kanalen heter ju BSST och jag gör ju också så att jag lägger länken till den där filmen om jag vill titta på den igen i beskrivningen Och där finns ju också då länkarna Till alla filmerna Eller till alla objekten så ni kan gå in och titta på dem igen om ni vill Kul maskin det där, vi får se vad den kostar Nu Ska vi göra ett sånt här litet inlägg Det är ju Standardinslaget i mina filmer som jag gör, jag är ju alltid med veckans vrak och vad har jag hittat den här gången? Den här veckan så blev det den här. En Volvo valp. Det är ju smeknamnet på den. Jag kommer inte ihåg vad den heter riktigt. Den har ju en modellbeteckning. Det kan säkert ni som tittar. Ja, det här är ju, alltså det här var väl lite av min drömbil när man var i 18-20 års och ville ha någonting att köra med i skogen. Jag har aldrig haft en sån här men skulle fortfarande gärna vilja äga en. Eh, praktiska fordon. Vi ska kika på bilderna här får vi se. Och om vi kan förstå varför det här är ett vrak. Den ser ju väldigt fräsch ut i lacken. Och den har ju någon typ av drag här. De här används ju mycket av militären och typ Vattenfall och Televerket och det här. de här. Myndigheterna kan man säga. Det får inte regna för hårt. Det är väldigt öppen. öppna dörrar. Men den ser fräsch ut. Har fått en liten modernare. Ser ut som en Volvo 940, 240, 240 grill kanske det där är. Såg ju lite kul ut faktiskt. Däcken såg ju fräscha ut. Det ligger en himla massa grejer i den. Det följer säkert inte med. Men här ser vi nu lite att den här har ju lite mer att önska. Den är sliten invändigt. Både tak och stolar och allting är Den har säkert stått ett bra tag Lite roligt last här bakom på bilden faktiskt Den där lastbilen med Fyra stycken gamla skotrar en Kul bild Ja det var inte det vi skulle kika på Utan det var den här Volvo valpen då Så ni ser här, här är allt ganska slitet men den är inte jätterostig Så här finns ju liksom möjligheter att fixa till den här tänker jag. Och här har vi motorn. Det satt väl en Volvo B20 i de här eller B18 kanske till och med i de första B20 på lite nyare kanske. B20 kom väl där runt 70 75 76 var det kanske då. Nej, det var det inte alls det. Då kom B21 men B20 var med fram till 76. Jag vet inte exakt vad det är för en motor som sitter i den där men det var ju en motor i alla fall, man får vara glad för det. Alltså, den där ser ju ändå ganska fräsch ut tycker jag. Härlig Volvo valp. Här har vi undersidan. Inte så farligt med rost. Så det här vraket tycker jag ser faktiskt riktigt bra ut. Vi ska läsa om det. Den är från 63 och då skulle jag ju säga att original så sitter det ju då en B18 i den där för den kom ju där i början på 60-talet. Så vi Tänker kanske att det där var en B18 motor om det var original. Vi vet inte riktigt var den har gått. Det där stämmer ju inte, men den är på 65 hästkrafter. Kanske är B18 då. Bensin såklart. Ja, man kan få lasthjälp med lastmaskin. Man kommer plocka bort allt som inte tillhör. Den är alltså uppstartad och provkörd innan försäljningen, så det är ju bra. Men den har ju inte varit i bruk så att den säljs som ett renoveringsobjekt så här får man liksom Man köper lite grisen i säcken när det står att det är ett renoveringsobjekt Då kan det vara lite bättre än vad man trodde Fast ofta så kanske det är till och med lite sämre Så man får inte ha för stora förhoppningar när man åker till Luleå i Norrbotten och handlar den här Och det kanske är det som gör att det är ett bra skick Den där har inte gått på så mycket saltade vägar Så jag tror att det där braket Det kan bli riktigt bra och Kolla däcken med Härligt! Just nu är priset 8400 Och vad kommer den där att kosta? Hmm. Ja men jag tänker kanske att någon vill ge 15 000 För den har ju liksom inte riktig hytt och sådär så att Den är ju kanske inte så praktisk men det kan ju vara någon som vill köpa den för att bygga lite man kan ju plocka i någon annan motor och bygga lite terrängvagnar och de där också är ju rätt poppis Men någonstans där runt 15 000 skulle jag gissa på För den var ju fortfarande reggad, det var den ju precis, det var papper på den Kanske kan gå upp mot 20 Men jag säger 15 000 Så får vi se, har du en egen gissning på Volvovalpen? Skriv den i kommentarerna, skriv Volvovalp och ett gissat pris Så får vi se Så Ja men det där var vad jag hade att bjuda på Gillar du det här du ser? Gilla och prenumerera på den här kanalen och så får vi se hur det går med de här objekten vad det kommer kosta och vad det slutar det redovisar jag nästa vecka Tack så mycket för att du har tittat! Hej då!